Jag är motsatsen till allt det där de rappar om. Om det inte är om pengar, what the fuck? What the fuck? What the fuck är det ni snackar om? Alla hundar har sin dag, låt oss rasta dem. Pengar talar om jag snackar, mannen fattar någon. Gamla vänner, deras datum den är slut, så jag kastar dem. Men fick lära mig en läxa, så jag tackar dem. Gjort det själv, varför skulle jag ens tacka någon? Aina kommer då jag snurrar bilen, rattar dem. Tappar dem, om det är något vettigt, varför snackar de? Fattar någon? Klockan får mig frysa med någon jacka på. Cut em off, de bryr sig inte om det som du bryr dig om dem. Cut em off, ey. Kommer aldrig vara som någon, och speciellt inte som dem. Varför? Samma boss, ey. Du älskar mig, va? Jalla supporta mig då. De jublar när vi faller, men är tysta när vi står. Älskar mig, va? Varför låta mig gå? Låt dem såra mig psykiskt, känner inget ändå. Hon ville uppfylla sin dröm, så hon gick med mig och sov. Jag och henne i ett dröm, kan ni gissa om vi sov? Det bara, när du föll som du skriver kan jag få. Och min väska är full, inget som ryggen tål. Ey, varför är jag den enda som fryser här inne? För alla kedjor de är på. Sen 2K18 jag har flow. Det känns som ingen här förstår. Cut em off, de bryr sig inte om det som du bryr dig om dem. Cut em off, ey. Kommer aldrig vara som någon, och speciellt inte som dem. Varför? Samma boss, ey. Hon sa kom hit, nu vi gör en baby. Jag kan inte är i studion med B-baby. Hon sa hon pumpa future och lil baby. Men har inte någon future med B-baby. För om det inte är om pengar, what the fuck? What the fuck är det ni snackar om?